114 14, då ringer vi. Yes. Tycker att man uppförs som du gör nu? Tycker du det? Man gör inte det. Hur? Nej, jag tänker inte diskutera. Varsågod och ring polisen bara. Gör det. Jag tycker du ska ta din hund i koppen istället. Det tycker du, ja. Men jag valde att träna honom istället för ditt tyckande. Får stanna här.